Allsvenskan rullar vidare och vi ska i dagens video tippa omgång 5 då vi har en del roliga matcher faktiskt. Som vanligt, glöm inte att gilla, prenumerera här på kanalen så rullar vi rätt in i den första matchen som är mellan AIK och Sirius. Spelas imorgon klockan 15.00 redan. Kul. Nej, jag har inga förhoppningar alls inför den här matchen. Jag vet att som supporter så måste man alltid tro på sitt lag och hela den här biten. Man ska få dem att vara starka med mera. Men jag kan inte se mig själv i spegeln och känna att vi kommer köra över Sirius. För det kommer vi inte göra. Jag är alltid ärlig. Men när jag tippar de här videorna, vad jag tror, vilka som kommer vinna och hur mycket och sådär. Jag är alltid ärlig och har alltid varit det. Ni som kallar mig partisk hit och dit. Ni får svaret på här att jag absolut inte är det. För jag kommer sätta emot AIK här och vi gör inte ens mål på hemmaplan mot Sirius. Så vi kommer förlora matchen med 2-0. Jag har sett Sirius matcherna säsongen, jag har sett AIKs matcherna säsongen och jag kan avgöra ganska snabbt om vilka som har spelat bäst under de matcherna. Sen är det klart, båda lagen sitter på samma poäng. Sirius har en förlust och 3 kryss, AIK har en vinst och 3 förluster. Vad man föredrar av det vet jag inte riktigt, men det är fortfarande ganska dåligt, 3 poäng från båda lagen. Så det är inga monsterlag som ska köra den här matchen direkt. Men jag tycker att Sirius har sett väldigt intressanta ut. Man har ju lyckats kryssa mot bland annat Norrköping borta som har börjat den här säsongen hyfsat. Sen senaste matchen får man väl bli bort lite ifrån, men efter det så var det en Djurgårdsmatch där man höll ganska bra tätt och sådär, 0-0, sen blev det en liten 1-1 match där borta i Varberg som kanske inte är jätteattraktivt, och sen så senast där förlorade man hemma mot Häcken med 4-1 och blev rätt rejält överkörda, så de har ju inte spelat jättebra, men det har ju inte AIK heller gjort. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga mer än att det blev 2-2 förra året. Sirius gjorde 2-0 första halvlek, sen hämtade AIK in strax innan halvtidsvilan då till 2-2, sen blev det inget mer efter det, och 2021 då sista matchen var det ju 2 0 till Sirius som AIK sedan vände till 4-2. Men skulle det bli 2-0 i dagens läge till Sirius kommer inte AIK lyckas vända den matchen. Nej, så Sirius kommer att vinna den här matchen med 2-0. Är rätt säker på att AIK förlorar. Sen om det blir 2-0 just det är jag inte riktigt hundra på. Men en torsk kommer det bli. Och folk tror kanske att jag jinxar nu och sådär, men det gör jag inte. Samma tid spelas också Mjällby mot Elfsborg. En match som spelas mellan två lag som jag tycker ändå har gjort en intressant inledning på säsongen ändå. Elfsborg har väl levererat snäppet vassare, men Mjällby kommer ju från en ganska jobbig förlust borta på Grimsta där man förlorar med 2-0. Sen är det ett klassmål första, sen har jag inte sett andra målet som man släpper in, så det kanske inte är jättemycket man kan göra åt det första målet till exempel. Det är bara individuell klass. Men Elfsborg tycker jag har spelat stundtals bra och sådär, men det känns ganska mycket som en kryssmatch. Det är borta på Strandvallen där Mjällby är starka och Elfsborg är ju lite mer ett kontringslag, som gillar kontringslag som spelar på konstgräs. Där fick jag till det, och det är tycker jag Mjällby ganska bra på att stoppa sådana typer av lag som gillar att köra på kontringar och sådär, samtidigt som man är mycket bättre på gräs. Så det känns som en blandning mellan att Mjällby är hemma och att Elfsborg är lite bättre, lite bättre. Så säger jag att det blir kryss här, 1-1. Halmstad mot BP. BP vann sin senaste match, men här tror jag att det blir tufft, för att Örjans Wall är verkligen Halmstads borg. Jag tror den kommer vara det i stora delar av den här säsongen. Sen tror jag inte man går obesegrade där i Halmstad-lägret. Men fortfarande, man kommer göra det väldigt bra där, vilket man har gjort de två inledande hemmamatcherna. Borta har det inte varit jättebra, men nu är det en hemmamatch för Halmstad som vi ska tippa här. Och då ser inte jag någonting annat än att det ska bli en 3-0 eller 3-1. Så jag säger nog ändå 3-0, för det känns som att Halmstad, alltså, de kommer att kunna göra mycket bra saker mot ett BP. Det kan också bli 0-0. Det känns väldigt mycket som att Halmstad kan ha svårt att få hål på Oskar Linnér och grabbarna. Men någonstans så känns det väldigt relativt enkelt att sätta en 3 här till Halmstad, och att det blir det med hela 3-0. Det kanske lite att ta i. Jag säger 2-0 då. 2-0 säger jag. Det är många matcher som spelas imorgon. I vanliga fall brukar det ligga på 2 matcher, men nu är alltså 4 som det bjuds på. Och samma tid som Halmstad BP, alltså klockan 17:30, så kommer Häcken att ta emot Värnamo. Och här tror jag att Värnamo kommer att få studsa tillbaks lite efter sin senaste 3-poängare här mot AIK, och känna på lite hur det känns att möta ett bra lag. Och då kommer man alltså att få lite pisk här och förlora med hela 4. Eller blir som Sirius, 4-1 kommer det bli i denna matchen. Om man ska tillägga något mer, så känns det bara som att Häcken är ett så mycket snurre snäpp än vad Värnamo är. Och får de till sitt spel den matchen, så kommer det inte vara någon snack om vilka som vinner den. Och sen är också på Bravida Arena där Häcken är starka. Jag vet att man har förlorat en match där mot Kalmar den säsongen, men Kalmar ser riktigt intressant ut, så jag kommer inte dra för stora växlar av det. Utan man var kanske inte beredd på hur Kalmar skulle spela, och sen är Kalmar för mig mycket bättre lag
lag än vad Värnamo är också. Och söndag har vi kanske omgångens match, nämligen mellan Malmö och Hammarby, spelas klockan 3. En match som, ja, så här på förhand är så fin, så där storlag och sådär, men jag tror att vi kommer få se en överkörning här. Det är mycket överkörning jag har kört i den här videon, men jag kör den till. Det kommer att bli 3-0 till Malmö FF mot Bayern. Bayern tror inte jag kommer ha så mycket att säga till om där. Det är också på gräs där Bayern är helt värdelösa. Malmö har 4 raka, en striker som verkligen gör mål. Bayern har inte en striker som verkligen gör mål, och man har också en backlinje i Bayern som inte kommer kunna klara av en Taha Ali som jag tror kommer vara väldigt väldigt roligt just den matchen. Och här alltså, jag kan inte se att hur Bayern skulle få med sig en poäng. Får de det så ska samtliga Bayern vara extremt nöjda, för det ska man alltid vara borta mot Malmö. Då tar man minst en poäng, så är det. Jag tror inte att Bayern kommer få ens lukta på den där poängen, utan man kommer att bli rätt rejält överkörd den här matchen och förlora den med hela 3-0. Kiese Thelin kommer göra något mål. Varberg mot Kalmar spelar samtidigt som Malmö mot Bayern, och det är en match där jag tror att Kalmar kommer göra sitt, helt enkelt vinna matchen ganska stabilt med 2-0. Nu har Varberg ganska bra målvakt och sådär. Jag tycker de ändå är ett intressant lag på sin hemmaplan speciellt, men Kalmar har visat sig vara ännu intressantare, så därför sätter jag att Kalmar vinner den här matchen med hela 2-0. Sen svåraste matchen att tippa är nog för mig Degerfors-Djurgården. Det är en match som jag inte alls ser hur det ska kunna gå. Antingen så blir det som det har blivit förra året, till exempel då Degerfors kör över Djurgården och vinner med 3-0, eller så blir det som det brukar kunna bli när Djurgården kör mot lite sämre lag, en vinst åt andra hållet. Men det är också på gräs där Djurgården inte är världsbäst. Jag tycker inte Djurgården heller har sett jätteintressanta ut på bortaplanen i säsongen. Mot Sirius blev det bara en poäng. Man förlorar mot Halmstad, man kommer att kunna förlora här också mot Degerfors. Tror mer på Degerfors vinst i Djurgården. Just nu känns det bara som att det är Malmö, Häcken, Kalmar som man ändå kan räkna med 3 poäng inför varje match. Men resten känns bara så här, det kan bli lite hur som helst någonstans. Och jag vet inte riktigt hur jag ska tippa den här matchen. Jag har inte heller, jag bara satte mig och spelade in. Jag, som sagt, jag bryr mig inte längre om någonting. Just i det här tillfället jag är just nu i livet så skiter jag i allting. Allting får gå som det går. Och det är samma här med tippningarna, jag skiter i hur det går. Utan jag bara går på känsla här. Och min känsla säger att det kommer bli en förlust för Djurgården. Förlust, nej. Kryss kommer det bli. Vad blir det då för resultat? Blir det 1-1 eller? Det blir nog 1-1. Edvard känner ju sitt första mål. Om man ens får spela, ingen aning. Borde inte få det, för han är helt jävla värdelös. Och sista matchen spelas på måndag, då det nämligen är en röd dag. Så den spelas klockan 15.00 mellan IFK-klubbarna. Och det är IFK Göteborg som är hemma mot IFK Norrköping. En match som är kanske också väldigt intressant och sådär. Sen så är det väl lite samma där som med Malmö och Bayern, att det är en intressant match om man kollar lagen. Men när man kollar formen, hur de ser ut och sådär. Nu vet jag att Norrköping kommer från en 3-0 förlust, men Göteborg kommer från 4 raka förluster och inte gjort ett enda mål. Vi har väldigt svårt att se hur Norrköping ska förstöra den fina perioden som Göteborg ändå har nu, kan jag tycka. Men jag tror faktiskt att Göteborg kommer göra sitt första mål här. Någonting säger att det blir 2-1 till Norrköping och att det är en målskytt i Göteborg. Vem det nu är som ska kliva fram och göra det där viktiga, spräcka nollan målet för Göteborg, det vet jag inte. Men man kommer ändå förlora matchen. Det blir 2-0 eller 2-1, det är det står mellan för mig. Men jag säger 2-1. Det känns inte som att Göteborg kan gå 5 raka matcher utan att göra mål. Sen tror jag också att det kan bli lite sån här skrällvinst. Jag skulle inte säga att det är det. Jag tycker inte Norrköping heller är världsbäst direkt. Men det skulle ändå kunna bli en vinst där Göteborg, som Göteborg tar och därmed går och besegrar Norrköping. Jag kan se det lätt. Det känns som att de någonstans måste bara bete sig nu. Och gör de det de ska mot Norrköping, tror jag mycket väl kan ta en trea, men det är så som det har sett ut, som det har sett ut, tycker inte jag att Norrköping ser ut att kunna förlora mot Göteborg. Där har vi alltså mina tippningar i denna fina omgång 5, och det är ju några resultat jag är säkrare på än andra, bland annat AIK Sirius, den är rätt säker på, Bayern, Malmö är också rätt säker på, Häcken Värnamo tror jag också på en vinst, samma med Kalmar, Varberg, resten känns att det kan bli lite hur som helst. BP kanske tar någon sjuk vinst där, Göteborg som sagt kan gå och vända, Djurgården Degerfors, jättesvårt tippad match, det kan bli lite hur som helst där, skulle ta alla tecken om det gick, Mjällby Elfsborg, ja, också jätteoklar match. Så är det väldigt svårtippad omgång skulle jag vilja säga. Men som sagt, rätt säker på några resultat som ja, jag var inne på. Och så här kommer då tabellen se ut. Och ja, fortsätter Göteborg där nere, Sirius, Kroma, AIK. Vi har en topp 3 där nere som ser väldigt väldigt udda ut. Det är inte någon 3 lag som man brukar se där nere direkt. Ja, BP absolut, men inte övriga 2. Så är en rolig säsong för många neutrala kanske. Men för oss som gillar ett av lagen som är där nere, då är det lite jobbigt just nu, ska jag väl med säga. Men det är som det är. Det är som det är, helt enkelt. Klart slut!